Ida, här är brevet. Bra. Det känns som att vi har en stabil signal. Så, Alex, varsågod. Okej. Nu kör vi. Ja. Yes! Petunia, om du hör oss, vi har ett brev till dig. Vi behöver din hjälp. Kära Petunia, hoppas du har det fint i Skuggornas dal. Här på sommarlov har vi ett skuggmoln som bara växer. Vi har försökt med allt, men kan inte få stopp på det. Vi behöver din hjälp. Snälla, kom. Hälsningar, Alex. Så du menar alltså att trollpackan har kidnappat kapten Doris? Ja, alltså det är den andra förklaringen. Mm. För när vi kom fram till ubåten, då var den ju helt borta. Och det enda som var kvar på marken, det var ju mögel. Men har ni försökt få kontakt med Doris? Ja, flera gånger. Ja, men har du tryckt på rätt knapp? Angelica, det finns ju bara en knapp som funkar. Ja, det är klart jag har gjort det. Ja, men alltså, man måste trycka hårt. Jag ska visa dig nu. Okej, varsågod. Förste skuggjägare, Angelica Prick. Till kapten Doris. Doris, det är jag, Angelica. Är du där? Hallå? Doris? Men snö mitt i sommar. Det kan ju bara betyda en sak. Petunia! Hej! Så du fick brevet till slut. Tack för att du kom hit, Petunia. Vi behöver din hjälp. Sommarskuggan har skapat ett skuggslämsmoln som bara växer när någon trampar i skuggsläm. Exakt. Så om vi inte blir av med målet nu, då kommer vi få en lång och regnig sommar. Åh nej, jag tror sommarskuggan hörde oss. Smäck, däggpäck. Vad var det som hände där? Kolla, nu går ju vinterskuggan tillbaka till portalen. Okej, tack Petunia för att du kom. Här då. Sommarskuggan. Smäck. Den är borta. Oj. Men ser inte skuggmålet annorlunda ut? Jo. Vad kallt det är. Det är nästan som att det har muterat. Som att det har blivit ett snömål. Aj då. Ett snöblaskigt till och med. I skuggutmaningen i torsdags så fick vi en ledtråd. Okej. Okay. Ja. Är alla med? Mm. Sådär, titta. Skuggledtråd. Blir du klok på skuggmolnet? Okej, det var alltså en svart triangel. Undrar vad det kan betyda.
Okej, kalkylerna. Visa mig var skuggan gömmer den svarta triangeln. Inte röret igen. Jag har fått nog av stinkande fisk. Okej. Nu kommer jag! Men, var har jag hamnat? Men smänk dig, Peck. Röret leder oss till olika platser. Vem bor här? En kanin. Smäcky däcky peck. Okej, nu vet jag vem sommarskuggan nummer 6 är. Vänta du bara. Angelica, vad gör du här? Jag trodde du skulle vara på skuggkontoret. Det trodde jag också, men... Hej. Jag hittade den här skuggledtråden i Tobbe Trollkars trollerivagn. Väldigt misstänkt. Ja, fast alla trollkarlar har svarta trianglar. Det är jättevanligt. Jaha. Okej. Tobbe, Tobias, skuggan, trollkar. Hur förklarar du att den här var i din trollerivagn? Ja, men som jag sa, det är en svart triangel. Det är jättemånga trollkarlar har svarta trianglar. Det är inget konstigt. Jaha, men alla... Det är bra struts. Men alla trollkarlar har inte trianglar som är ledtråd från sommarskuggan nummer 6. Mm. Ja. Okej, den misstänkte... Ska vi se. Den misstänkte vägrar känna till bevis nummer 1, triangeln. Blunda. Okej. I vilken av skålarna är det skuggslem i? Här då. Ska vi se. Där. Där. Jag skulle nog säga att alla är skuggslem. Ha? Fan, kolla. Ja. Smink i dig, Peck. Den misstänkte har förtrollat allt till skuggslem. Okej, jag tar lite toapapper. Ja, tack, tack. Nu ska vi se hur skuggmisstänkt du är. Alltså, du är väldigt skuggmisstänkt. Nej men så här, jag är inte skuggan. Ska jag se vart den är? Ja. Du känner den, va? Ja. Ett, två, tre! Nej! Som att få en ishink över sig. Alltså, det här... Det är ju iskallt.